Game Gamer. Välkommen till Alfons Wahlgren. Alfons har inga varor. Vilka varor vill du lägga tillbaka? Alfons har 10 kronor. Alfons har för lite pengar. Vilka varor vill du lägga tillbaka? Alfons ska betala 10 kronor. Du har gett för mycket i växel. Tack, det var rätt. Du betalade 10 kronor för de här varorna. Vilka varor vill du lägga tillbaka? Alfons ska betala 30 kronor. Tack, det var rätt. Du betalade 30 kronor för de här varorna.
Alfons ska betala 5 kronor. Tack, det var rätt. Du betalade 5 kronor för de här varorna. Hej då!